När du nu känner till vad oxidation och reduktion är för någonting, så ska vi ta och titta lite mer på vad som händer med de olika ämnena som oxideras och reduceras. Först och främst ska vi kolla på en gammal klassiker, nämligen när magnesium brinner i luft, det vill säga magnesium oxideras av luftens syre. Så det skriver vi direkt här. Det som händer, det vet du ju redan, det brinner, och vi får att 2Mg reagerar med O2, och så bildas det 2MgO, alltså två enheter magnesiumoxid. Men vad är det då som oxideras i reaktionen? Jo, det är ju magnesiumet som oxideras, det vill säga det släpper ifrån sig ett antal elektroner. Eftersom vi har två magnesiumatomer, så bildas det två magnesiumjoner här, Mg2+. Varje magnesiumatom släpper alltså ifrån sig två elektroner, och sammanlagt blir det då också fyra elektroner som avges i oxidationen. Vi kan då förstås också titta på det som reduceras i reaktionen, och det är ju då syre. Syrgasen, O2, tar alltså upp fyra elektroner, och då omvandlas de båda syreatomerna till oxidioner och eftersom varje syratom tar upp två elektroner blir varje oxidjon tvåvärt negativ, och vi skriver dem alltså o 2 så här, med både tvåan och minustecknet upphöjt. Nu måste vi titta lite grann språkligt på det här också, för här är det fina detaljer som man måste ha koll på. Men vad är det som händer egentligen? Jo, i den här reaktionen, så är det syrgasen som oxiderar magnesiumet. Syrgasen här, den gör så att magnesiumatomerna oxideras, det vill säga att de släpper ifrån sig sina valenselektroder. Vi kan då alltså också skriva att magnesiumet oxideras av syrgasen. Och lägg märke till då det språkliga här, i att syrgasen oxiderar magnesiumet, men magnesiumet oxideras av syrgasen. Det är viktigt att hålla reda på, nästan lika viktigt som att oxidation betyder att elektroner avges, medan reduktion betyder att elektroner upptas. Vi kan också vända på begreppen och säga att magnesiumet reducerar syrgasen till oxidioner. då, alltså. Eller så kan vi säga att syrgasen reduceras av magnesiumet. Och Då är det så här att eftersom syrgasen reduceras av magnesiumet här, så fungerar magnesium som ett slags reduktionsmedel. Ett reduktionsmedel gör alltså att någonting annat reduceras. Om det är lite krångligt, så vänta och låt mig förklara ytterligare lite grann. Vad är ett reduktionsmedel? Ja, då skriver vi så här att ett reduktionsmedel, det är ett ämne som får ett annat ämne att reduceras, det vill säga ta upp elektroner. I vårt klassiska experiment med förbränning av magnesium är det alltså magnesium som är ett reduktionsmedel, och får syrgasen att reduceras. Och reduktionsmedlet självt, det kommer att oxideras. Och så var det också i vårt exempel, nämligen att magnesiumet gjorde så att syrgasen reducerades, och det gjorde det genom att sparka iväg sina två valenselektroner till syret. Och när magnesium alltså avger elektroner, så oxideras det till magnesiumjoner. Så, nu hoppas jag att du har koll på vad ett reduktionsmedel är för någonting. Och en av alla de saker som kännetecknar metaller, det är just det att de är reduktionsmedel. Men nu skriver vi här uppe, att ju oädlare en metall är, desto starkare reduktionsmedel är det också. Det är så här att starka reduktionsmedel, de oxideras gärna, det vill säga, de släpper gärna ifrån sig en eller flera elektroner. Vi kan generellt säga så här att ju längre till vänster vi rör oss i det periodiska systemet, desto starkare reduktionsmedel hittar vi. Som ett exempel kan vi ta här när zink reagerar med kopparjoner. Zink, det är en rätt så oädel metall, medan koppar är rätt så ädel. Det gör att om man har fast zink – vi skriver det ZNS – i en lösning av kopparjoner, alltså Cu2+, +Aq, så kommer zinkatomerna att reducera kopparjonerna till fast koppar. Och lägg märke till här, att zinkatomerna då samtidigt oxideras till zinkjoner. Vi skriver till det för säkerhets skull, att kopparjonerna reduceras av zinkmetallen, och zinkmetallen oxideras av kopparjonerna. Nu är det så här att man har jämfört en massa olika metaller med varandra för att se vilka som är ädlare än andra, och vilka som är mera oädlare än andra. Det har resulterat i en tabell som jag visar här, och som kallas för den elektrokemiska spänningsserien. Du behöver inte rita av den här, men jag vill att du ska kunna använda dig av den. Det man har gjort är alltså att jämföra metallernas reducerande förmåga med varandra. Metallerna med högst reducerande förmåga, alltså de metaller som väldigt gärna oxideras, står här till vänster, och metallerna med lägst reducerande förmåga, alltså de som helst inte oxideras alls, utan därför är kvar i sin rena, ädla form, har vi här till höger. Du kan till exempel kolla här längst till vänster. Där har vi kalium, en alkalimetall vars enda valenselektron sitter i det fjärde elektronskalet. Den elektronen sitter alltså så att säga mycket löst, och avges mycket lätt. Ett starkt reduktionsmedel då, alltså. Och allt eftersom vi rör oss åt höger, så har metallerna sämre och sämre reducerande förmåga, och här längst till höger har vi silver, och platina och guld. Mycket svaga reduktionsmedel, de oxideras helst inte alls. Men du kanske har märke till här, att här står väte mitt i alltihopa. Men det är ju ingen metall. Vid mycket högt tryck och låg temperatur kan väte visserligen anta någon slags metallisk form, men det är vanligt väte vi talar om här. Varför står det med? För att förklara det, så ska vi gå in på något som kallas för väteutdrivande metaller. Metallerna som är till vänster om väte i den elektrokemiska spänningsserien kallas just för väteutdrivande. Det beror på att de så att säga ”driver ut väte”, alltså vätgas, ur sura lösningar. Ett exempel på det är när zink reagerar med saltsyra. Då bildas det just vätgas. Du har säkert sett eller till och med gjort reaktionen när magnesium reagerar med saltsyra, och då bildas det också vätgas på precis samma sätt. Zink står till vänster om väte i den elektrokemiska spänningsserien, så därför kan vi veta direkt att det bildas vätgas om man stoppar ner en bit zink i saltsyran. Reaktionsformen blir så här. Zink i fast form reagerar med två HCl i vattenlösning. Då oxideras zinkatomerna till zinkjoner, samtidigt som vätet i saltsyran reduceras till vätgas. Kvar blir två kloridjoner i vattenlösning här också. Faktum är att eftersom saltsyran är en stark syra, den är alltså fullständigt protodiserad, så kan vi betrakta kloridjonerna som åskådarjoner, som det inte händer någonting alls med i reaktionen. Om vi vill, kan vi alltså förenkla reaktionsformen lite, och det vill jag! Så här blir det då, zink i fast form reagerar med två vätejoner i vattenlösning. Zinkatomerna oxideras till zinkjoner, och nu när vi har skrivit reaktionsformen på det här sättet, så är det faktiskt lite lättare att se att vätjonerna här till vänster reduceras till vätgas. Det som händer är alltså så här: att varje zinkatom oxideras, det vill säga släpper ifrån sig två elektroner. De här två elektronerna tas upp av två vätjoner, som då alltså reduceras till vätgas. Vi tar ett litet exempel på det här, och så ska du få fundera över ett problem som kan vara en typisk skrivningsfråga. Så här: var sker det en reaktion? Vi tänker oss att vi har två bägare. I bägare nummer ett så sätter vi ner ett aluminiumbleck, alltså lite aluminiummetall, i en kopparsulfatlösning. Och i bägare två gör vi tvärtom, det vill säga vi har ett kopparbleck i en aluminiumsulfatlösning. Frågan är nu, i vilken bägare sker en någon reaktion? Till det här lägger vi några nya begrepp, nämligen oxidations-, reduktions och redoxformen, och så vilka redoxpar det finns i reaktionsblandningen. Lösningen nu då. Vi har alltså två bägare med lite olika reaktionsblandningar. Vi ska nu skriva upp vilka reaktioner som skulle kunna ske, och sen räkna ut vilken av dem det är som faktiskt sker. I den första bägaren hade vi aluminiummetall och kopparjoner, och då är frågan om det kan bildas aluminiumjoner och kopparmetall i den. Den reaktionsformen skulle då se ut så här. Två aluminiumatomer i fast form plus tre kopparjoner i vattenlösning blir två aluminiumjoner i vattenlösning plus tre kopparatomer i fast form. Är det den reaktionen som sker? Vi vet inte än så vi skriver till ett frågetecken här. I den andra bägaren var det kopparmetall i en lösning av aluminiumjoner. Reaktionen som skulle kunna ske ser ut så här. Tre kopparatomer i fast form plus två aluminiumjoner i vattenlösning bildar tre kopparjoner i vattenlösning plus två aluminiumatomer i fast form. Men vilken av dem är det? För att kunna ta reda på det måste vi återigen titta på den elektrokemiska spänningsserien. Nu ser vi att aluminium finns längre till vänster i den elektrokemiska spänningsserien. Det betyder att aluminium är ett starkare reduktionsmedel än koppar. Men vad innebär egentligen det? Jo, det innebär att aluminiumatomer kan reducera kopparjoner till koppar. Men koppar, som är ett svagare reduktionsmedel än aluminium, orkar inte reducera aluminiumjoner till aluminium. Det betyder att det är den här övre reaktionen som sker, det vill säga aluminiummetall reducerar kopparjoner till koppar. När vi nu vet vilken reaktion som sker, då kan vi också titta på oxidations-, reduktions och redoxformerna. Den oxidation som sker, det är ju att aluminiumatomerna avger tre elektroner och bildar aluminiumjoner här borta. Därför kan vi skriva oxidationsformen så här att två aluminiumatomer i fast form blir till två aluminiumjoner i vattenlösning plus sex elektroner. Den reduktion som sker, det är ju att kopparjonerna reduceras till kopparatomer. Elektronerna kommer från aluminiumatomerna, och då kan vi skriva reduktionsformen så här. Tre kopparjoner i vattenlösning plus de sex elektronerna från oxidationen blir till tre kopparatomer i fast form. Oxidations och reduktionsformlerna kan vi nu slå ihop till en enda så kallad redoxformel. Vi adderar helt enkelt ihop dem. Nu är det så här att på högersidan av reaktionspilen har vi sex elektroner, och det har vi på vänstersidan också. Då blir det här i princip samma sak som med åskådarjoner, och vi kan alltså stryka dem helt och hållet när vi slår samman formlerna till en enda. Så, väck med dem, och så kan vi skriva redoxformeln här. Två aluminiumatomer i fast form plus tre kopparjoner i vattenlösning blir till två aluminiumjoner i vattenlösning plus tre kopparatomer. Och det är faktiskt exakt samma formel som den vi skrev här uppe innan. Men vad har vi för redoxpar, då? Jo, redoxparen, det är den oxiderade och den reducerade formen av de metaller som reagerar här. Jag ska visa. Det ena redoxparet är AL3+, och AL, alltså aluminiumjoner och aluminium. Aluminiumjoner är alltså den oxiderade formen av aluminium, och man brukar göra så att man skriver den oxiderade formen först. Då kan du kanske gissa vad det andra redoxparet är? Jo då, det är Cu2+, och Cu. och då ska jag berätta att det finns alltid två redoxpar i en redoxreaktion, och det är för att det är alltid ett ämne som oxideras samtidigt som ett annat reduceras. Och svårare än så är det inte med redoxpar.